Det är bara 10 dagar kvar till premiären. Hur tycker du att det märks i truppen att det närmar sig? Det är klart, det är mer fokus och sådär, framförallt på träningarna, på lite taktiska grejer och så vidare. Så det är klart, och folk är lite mer fokuserade än vanligt kanske. Så det är skönt, det är den känslan man vill ha. Du har ju faktiskt varit just här i Båstad och förberett dig för ett mästerskap en gång tidigare. Då bar det hela vägen till semifinal. Om du jämför lite känslan i truppen då med nu? Nej, men det är klart att på ett ursätt så är det väl kanske lite mer inte samma bevakning och lite mer easy going liksom. Man är lite yngre och så vidare, så det är klart att då förstår man kanske inte riktigt innebörden, och det är inte samma sak i ett ursätt slutspel som det är ett A-landslagsslutspel. Så det är klart att man vill ha den här fokusen, för då vet man att det kommer bli bra. Men är det viktigt också att skala ner det lite för att hitta rätt mood? Jo, givetvis. Alltså, utanför träningarna så är det ju jävligt lugnt och skönt och bra stämning. Liksom. Då är det inte så jävla mycket fokus på det på EM-slutspelet, utan mer att bara hålla ihop gruppen och ha kul tillsammans. Liksom. För det är som sagt, det är väldigt mycket dödtid vi har, och då gäller det att vi har roligt även utsidan. Annars så blir det, fokuserar man alldeles för mycket, så blir det bara, kommer det slå bak ut istället. Hur känner du dig själv fysiskt och spelmässigt, och hur ser du på din roll i den här truppen? Nej, men det känns bra. Det har känts bra hela våren egentligen, hemifrån också. Så det har känts bra. Sen får vi se hur långt det bär här, om man får spela eller inte. Det återstår att se. Det är som sagt, det är 10 dagar kvar, så vi får se. Vi pratar ju mycket om Irland som en nyckelmatch. Hur ser du på den matchen? Jo, givet så är det alltid slutspel. Första matchen är svinviktig. Historiskt sett också, så det är klart att det är en nyckelmatch givet. Det kommer vi antagligen säga om andra och tredje också sen när vi kommer till dem. Men nu är det liksom, nästa match är ju först Wales, och sen efter det så är det Irland. Och det är klart att det är en nyckelmatch. Det kommer det absolut att vara. Men är det mentalt, kan det vara viktigt eller en svår balansgång att inte lägga för stor betydelse för en match om det inte skulle gå där? För att... Alltså, det är väl samma för alla lagen. Alla lagen säger nog att första matchen är deras nyckelmatch. Jag tror inte vi är några särskilt annorlunda, så det skulle vilja säga att det är samma för alla i princip, så jag tror inte det liksom är viktigare eller mindre viktigt för något av de andra lagen. Nu ska ni ut och träna. Har du varit med sömnen i natt då? Nej, det har varit lugnt. Ungarna har sovit på bra och jag somnade för första gången innan 12 nästan, och är helt slut där på kvällen när man har jagat efter de små. Kanske ganska bra när de är på besök då? Ja, det är skönt faktiskt. Det är roligt. Får man lite energi med. Ut och kör. Tack.